Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Innan jag tog tag i Take Two av White Lady, jag fick en reaktion på förra avsnittet, den om White Lady alltså. Är inte Daisy bara en sour? En berättigad fråga kan man ju tycka, men det flög några tankar genom huvudet direkt. Den första var, vadå bara? Ja, det kan man ju säga om typ en krusta också. Men allt är i mitt huvud bara. För vad jag sa var att, ja, skoj att du tittar. Du kan inte tänka dig att prenumerera också. Och du har rätt. Daisy är ju en sour där sockerlagen ersatts med apelsinlikör. Efter det så kom det fler tankar. Och jag bestämde mig rätt snabbt att jag ska göra ett specialavsnitt med snabba, korta beskrivningar av alla cocktailtyper jag har pejl på. Och när jag ändå är inne på tankar, jag kunde inte riktigt smälta hur besviken jag blev på IBAs recept för den här drinken, som jag ju bara gav en 3 i förra videon. Och så lär jag mig att det var något av en favorit till hela och halvan, som alltid drack flera White Ladies när de besökte The Savoy Hotel i London. Det fick mig undra, skiljer sig min smak mot deras så mycket? Sen slog det mig. The Savoy, de drack ju dem på The Savoy och där jobbade ju Harry Craddock mellan 1920 och 1938. Och hela och halvan var flera gånger över från USA till London, bland annat 1932. Så säg att de fick sina White Ladies enligt Craddocks recept. Det känns som om jag kanske måste prova det receptet också och till och med ge ett betyg kanske. Men först ska jag ge mig i kast med mitt eget Take Two-försök. Med mitt försök med IBAs recept i minnet, där jag saknade både apelsinen och balansen mellan ginen och citronen, så tror jag att mitt recept behöver bli lite mer komplext. En bra gin självklart. Nypressad citronjuice lika självklart. Men jag ersätter Cointreau med lite mer apelsiniga Pierre Ferrand Dry Curacao. Lite sockerlag också. Men också en tesked av Luxardos körsbärslag för extra djup sötma. Några droppar saltlösning för att förstärka smakerna och balansera sötman. Och sen till slut äggvitar för att ta udden av citronen till förmån för apelsinen. Det är äggvitans protein, vi kan tacka för det. Men vi får ju också en lite lyxigare konsistens om vi torrskakar vår White Lady efter vi skakat mais. Om jag skulle ta och snacka lite om apelsinlikörer innan jag skakar loss och provar. I 2 videor nu har jag hela tiden snackat om Cointreau, tills nu när jag drar till med en Curacao. Som om de är helt utbytbara. Och det är de väl i princip apelsinlikör som apelsinlikör. Men de ger ju varsin unik smak. Och om man vet lite mer om ämnet gör det är ju enklare att veta när man ska eller kan göra det utbytet. Men det här är ett ämne med många bestämda uppfattningar. Kontroversiellt. Jag får dra min definition helt enkelt. Cointreau eller Curacao? Den frågan är felställd. Bättre är att fråga triple sec eller Curacao. För Cointreau är en triple sec. Men här finns risk att snurra bort sig direkt, så låt oss titta på taxonomin av apelsinlikör. Här har vi en söt, alkoholhaltig dryck som smaksatts med apelsin. Själva alkoholen kan antingen vara en kolondestillerad neutral sprit från sockerrör, alltså vodka helt enkelt, eller ett pottstilldestillat från till exempel druvor, konjak alltså. Så långt apelsinlikör, men triple sec och Curacao då? Rent historiskt är Curacao en produkt från ön Curacao i Västindien. Och är en konjak som är smaksatt med torkad apelsinskal från La Raja-apelsinen. Den här apelsinen, som också kallas Curacao-apelsin, är ett misslyckat försök att odla Valencia-apelsiner på Curacao. Men klimatet på ön gjorde dessa mycket bittra och oätbara. Tur för oss att någon upptäckte att de soltorkade skalen från de vilt växande frukterna hade en mycket behaglig doft. Så från 1896 användes dessa skal för att smaksätta destillat som framställdes på ön. Visst hör man portugisiskan laranha i La Raja, alltså ordet för apelsin.
Men blå Curacao då? Ja, nu är ju Curacao inte en skyddad beteckning. Så det är upp till vem som helst att sälja en apelsinlikör som Curacao. Och det är inte bara blå flaskor vita utan även röda, gröna, orangea och självklart den vita. Men färgen har inget med smaksättningen att göra. Det kan ju vara på sin plats att veta. Men triple sec är alltid vit. Det här är en fransk produkt som ursprungligen använde mindre socker än Curacao. Därav det franska ordet sec. Men vad trippel kommer ifrån, det råder det delade meningar om. Vissa säger att triple sec är trippeldestillerat. Det är den inte. Och att den är 3 gånger så torr som Curacao, som andra påstår. Så det stämmer inte heller. Cointreau påstår sig ha använt 3 apelsinsorter i sin triple sec. Och att trippel kommer av det. Och det är väl kanske här vi finner den mest rimliga förklaringen till ursprunget. Helt enkelt bara en marknadsföringsploj. Ett sätt att överträffa och förringa andra märken. Ur detta lär vi oss att Cointreau är en triple sec. Faktum är att man kallade sig triple sec Curacao från början. Sitter du på en flaska med den etiketten tar det till ett auktionshus väldigt snabbt. Grand Marnier är väl också en apelsinlikör? Ja, i allra högsta grad. Grand Marnier är gjord med en konjaksbas, så enligt Curacao-traditionen således. Men, för inget får väl vara lätt i den här branschen. Den är framställd av en blandning av konjak och triple sec. Så en traditionell Curacao går det ju inte att kalla den, även om den är en liknande produkt. Så för att runda av. Curacao lite sötare och lite alkoholsvagare än triple sec, runt 30 volymprocent. Triple sec traditionellt lite torrare med en volymprocent på 35-40%. Ingen tänkte väl på det, men jag smög in en liten vals när jag räknade upp ingredienserna i mitt eget recept. Det ljuger Tommy, och vet du vad? Bristfälligt. Jag påstår ju att Pierre Ferrand Dry Curacao var en Curacao när det klart och tydligt står triple sec på etiketten. Men jag ville bara ha en smart övergång för att få snacka apelsinlikör helt enkelt. Ja, nu är i alla fall jag väldigt törstig, så dags för take 2. Ja, mycket bättre än IBAs recept om jag får säga det själv. Äggvitan gör mycket. Och nu får jag tillräckligt med apelsintoner också. Det jag ju efterlyste. Det tackar vi Pierre Ferrand för. Den här får 5 av 6. Jag lovade ju Hela och Halvans favorit också. Åtminstone deras favorit i London. Det Savoy-receptet. Jag går på 40 ml dry gin, 20 ml Cointreau och 20 ml citronjuice. Ja, sannoliken en annorlunda drink än IBAs White Lady. Bättre? Jag stannar vid annorlunda. Den är lite för skarp för min smak. Kanske med lite sockerlag också. Faktum är att det troligtvis blir mer närmare originaldrycken. Jag har hört att Cointreau har blivit långsamt torrare sedan drycken uppfanns. Den här får 3 av 6. Mitt recept är bättre. Men nu får det räcka. Så till nästa gång, skål och mixa lugnt.